Tjena allihopa, välkommen tillbaka till Nyvidupping kanal. Jag har Sveriges bästa 9-åring med mig idag. Vi kör lite duo squads och sen ska ni få se när han möter mig one on one. Och han är sjukt duktig. Hade ni velat se mer videos med han, ni kan utmana han och allting, så kommentera det under. Han är verkligen superduktig och heter Miggman. Gilla videon, prenumerera på den klockan. Kevster Undersport Creator, så kör vi rakt in i videon nu. Finns det någon 8-åring som har tagit dig, Migge? Nej. Nu får ni se streamen. 8 bast. Då ska vi se när Migge gör kaos här. Jag kommer. Vi landar där då och fixar loot och sen bara pushar vi alla, Migge, okej? Okay? Oj, det är folk som landar före mig, Migge. Landa där, Migge. Här. Och det där huset. Ja, nöjd. Ja, jag har tjorre. Det är någon som är där borta. Kom, vi pusha här, Migge. Kom. Nej, det var ingen tjorre jag hade. Han är låg, Migge. Jag har inte bra vapen nu, Migge. Undrätter han. Jag har shotgun. Släng en mini till mig, Migge. Ja. Han död, ja. Lägg mini. Ja, nej, men du kan ta den. Ta mini och sen pushar vi. Och jag ska ta en pigpot också. Ja, ja. Han är nere vid vattnet, Migge. Jag ser inte han där, ser han. Han är crackad, Migge. Det är bara pusha han. Ja. Jäklar. Ja, är han låg, eller? Ja, han är jättelåg. Han död, bra. Då. Heavy rail. All right, jag ska resa dig, Migge. Det är mer folk här. All right, vi ska se hur de är. Kommer de jävla här uppe? Nu kommer du tillbaka. Nu kommer de. Åh, nej. Ja. Jag har sköld till dig om du kommer, Migge. Knockad. Här är sköld, Migge, om du kommer hit. Här finns svärd. Vänta, eller jag behöver svärd. Ta heala, Migge, så kommer jag flanka. Ser du de där inne, Migge, eller? I huset. Jag har ingen SMG nu, jag måste tänka på det. Crackad. Död. Nice, det är en till här. Ta, Migge. Jag slår. Han död, så. Okej, vi måste hitta grejer. Kom, Migge, så ska vi fixa svärd till dig med. All right, så vi kör squad nu. Första matchen. Ska vi se. Jäklar. Död. Nice. Kan vi bota här i starten också? Ja. Flyg, hoppa, spring dit. Åh, jag har ice. Där kan du se dem. Kör, Migge. Good fighten. Ja, jag kommer. Nice, Migge. Han blir knockad, så det är någon kvar. Ja. Oh. Nice, snyggt jobbat, Migge. Vi kan döda bossen jättefort, kom. Här, folk. Där, Migge. Du kan flyga tillbaka. De är med bottar. Är det bottar? Ja, oh, nice. Oj. Död. Här är svärd, Migge. Ja, jag tar det. Nu kan vi flyga. Ser du någon då? Nej. Kör, Migge! Jävla lök. Okej, här. Kör. Oj. Ta här. Ja. Okej, ta mina möts och edit upp sådär igen då. Triplets, Migge. Kör. Rör, Migge. Alla kung. 8 bassstreamen. Oj, det är folk här. 120. Gå upp och ta dem, Migge. Det är tre. Nu flyger någon med. Nu flyger de på oss. Det kommer en till. Död. Jag är knockad, Migge. Fan. Kom igen, Migge. Visa vem som bestämmer. Försök flyga iväg, Migge. Om de är på dig. Nej, synd. Vi kör igen. Det är någon på mig. Vad snyggt det var! Var det? Ja. Bra. All right, nu får du hela upp. Nice, Migge. Det är en till som åkte upp i ziplinen. Ja. Kan vi gå upp då? Ja.
Han kanske står där uppe och är sin köpte. Det gör de. Ja. Han hoppar ner, Migge. Döda, Migge. Ah, ja. Nu kommer det komma folk. Har du hopp, Migge? Nej. Jo, jag har med mist. Mm. Ja, håll vägen bara, Migge. Död. Nice, Migge. Backa, Migge. Han är jättelåg. Han är jättelåg. Han är jättelåg. Du. Ah, ja. Bortad. 120 på en. Ta HP, Migge. 120 på han. Han dör botten. Det är tre stycken, Migge. Oh my god. Död. Vänta, vi kan ta dem snart, Migge. Kom igen. Ja, jag flyger till dem. Håll vägen bara. Okej, slå. Nice, Migge. Ta ner kortet. Nu kommer det folk, Migge. Kommer hjälpa dig. Ja, shit, han är lugnt. Nice. Fort, ta den igen. Kom igen, Migge. Fan vad han blir sitta som flög på oss. De krigar där borta. Vi kan försöka. 126 på en, Migge. Bygg bara. Hoppa inte fram själv, Migge. Migge bara kör. Kolla på han. Du får vänta på mig nu. Det är jättemånga här. Nej, det är två bakom trädet där. Han träffar. Jag är död. Backa, flyg iväg. Jag har ingen... Kom! Ah, ja, kom till mig så får du HP. Nice, backa nu så kan du få HP om du tar. Jag är död. 126 igen, Migge. Oh. Kom till mig bara. Låt dem kriga. Oh my god, jag är... Du måste vänta lite på mig, Migge, när vi kör squad alltså. Vadå? Är det en squad här? Han har sniper den igen. Åh, han skittade mig. Kom hit nu, det är squad, vi måste vara ihop. Nu tar han bak dem. Han är död, ja. Nu pushar vi tillsammans, Migge. Ja. Jag har shotgun, kom. Här är en. Han är död. Det är nog folk här. Nej, nice. Det kommer en till. Kör, Migge. Ja, det är bara pushan. Jag tog ett svärd. Han dör där. Det kommer en bakom oss med nu som flyger in. Här. Nu kommer han. Jag är ingen med. Död. En som är här. Nice, Migge. Snyggt. Jag har en lilla så det är lugnt. Nice, Migge. Det är en som är under oss. Han död. Han låg. Det kommer tre stycken mackor nu, Migge. Var beredd och dra nu. Jäklar. Dra back, Migge. Vi kan snipa dem sen. Kom. Vi kan bara... Det är bara... Nu kan vi ladda upp vapna. Få en peak på dem. Här? Nej, det har inte jag heller. Nej, han. Akta. Vi börjar farma match, jag kom. Där vi kan, uppe. Vi kan hoppa in. Kom. Vi kan hoppa in och ta height. Och så kan vi bara stanna uppe på deras builds. Nice, Micke. Så. Vi tar deras match. Vi kan slå ner och kolla om det kommer mer match. 20! 70 där! Du är ensam, Micke. Ja. Död. Ja, kom igen, Micke. Nu kommer de här. Vi kan hålla dem. Skjut här. Där, Micke. Det är tre stycken, tror jag. Cracka den. Nu vet de att jag är här. Vad ska vi... Crack. Ja. Nice. Det var så vi skulle göra. Vi skulle bara hålla tills vi fick en peak. Ja, då drar vi, Migge. Det är vi mot 10. Han hoppade. 9.
Ja, det är en till där nu. Åh nej. Det är han som har super, ja. Det är två. Det är någon jämt. Nej, det är inte alls. Akta. Ja, det är lugnt. Ja. Vi ska bara få en knock. Bara låt mig få en knock, Migge. De kommer ju kunna knocka oss. Nej, fan också. Okej, de är tre stycken. Jag håller. Det är som är jämte oss. Jämte. De pushar oss där. Ja. Hjälp! Nice, Migge. Jag healar. Ja, det är lugnt. Det är vi mot tre lag. Det här skulle vara 200 poäng. Röva! Yes. Om det där skulle vara 200 poäng. Du dör nu, Migge. Ja. Fan, kommer jag torska den här 101 nu, Migge? Nej! Den har varit så snygg. Så ja. Nice, Migge man. Bra spelat, kompis. Vi kör one on one först då. Nej, vad fan. Åtta bast, nio bast nu efter. Ja, vad fan. Nej. Åh, Mikael, vad ska vi köra? Försten till tre. Vi kan köra försten till tre. Ja. Nio år, Kymme. Han är mycket bättre än mig på att bygga. De här kidsen är sjuka. Jag börjar fona dig. Kom igen då, Migge! Ingen healing, Migge. Jag har ingen. Han är bra. Aj! Nice. Okej, först i tre. Okej. 1-1. Han bygger mycket, mycket bättre än mig, jävla kids. Migge? Ja. Nej, så skjuter jag inte. All right, vinner Migge man nu eller? Tänk på streamen att jag brukar klappa 90% av alla homies jag möter one on one på min karta. Nej. Nej, ja. Migge! Ja? Jävla lök! Vad gör du så högt upp, Migge? Jag är död.
Mig är det jävla lök! Nej, Migge! Nej, Migge! Jag är död. Jag är död. Fan! Snyggt jag vatt. All right, jag ska späcka så får du freebilda lite. Nu, då är det bara att cranka så mycket du vill. Vänta. 9 år. Okej. Okay. Ja, men fattar ni streamen? YouTube, allihopa ni som tittar. Ja, du är grym, Mickey Man, dude. Du är grym. Det är stört. Stört. Vill någon utmana Mickey Man så får ni kommentera, okej? Okay?